startknappen. Jag darrar. Den är så gömd som ingen ska råka trycka på den. Jävlar. Okej. Okay. Är det någonting jag ska göra? Nej, starta. Men! Ja, du ska starta. Okej, okay. Och bara köra. Ja, låter det konstigt så är du med på att stänga av bara. Okej. Okay. Nervös. 3, 2, 1. Det låter bra. Kör på. Kappa. Gasa till typ 2 gånger. Så. Du har ingen chok eller något? Jo, jag har chok. Ska jag sätta på den? Nu är det 12 nu. Ja, då har ju tagit bort allting. Det var därför du skulle gasa så du får lite soppa till gas. Knackade så mycket innan också? Ja, typ. Jag tyckte den knackade lite, men ja. Det du gör nu, det är bara nej, det ta på dig dina kläder och så provar du ett varv ner här, bara. Åk ner och så åker du mot till korsningen, kanske? Ja, ner till skolan här nere, till stoppskylten. Ja. Och så vänder du där så kommer du tillbaka, bara så att du har känt att allting liksom lirar.